Sexpack så gör jag det. Aldrig. Ge mig en sexpack. Nej, fan eller. Det är värt det. Nej. 35. Nej. Simon gjorde det gratis förra året. Vad är det? 5-5 var? Fan, då har en sexpack till mig. Jag gör det fan inte för ett sexpack. Va? Det är inte pengar, det är ju att man ska ha ett sexpack. Ja, det är 30 spänn i annan sak. Få lite feeling i det hela. Marco snackar sexpack. Har du sexpack? Marco snackar alltid om grejer. Det där var jätteosammanhängande. Bara in i min film. Han snackar om grejer.